Ska jag lämna över mikrofonen till representanten för Håll Sverige Rent som heter Julia Enqvist, som ska berätta om ett projekt som de håller på med, och därefter så ska vi förrätta en liten prisutdelning. Tack så mycket, Eskil. Vi på stiftelsen Håll Sverige Rent arbetar utöver att minska nedskräpningen och öka återvinningen med att höja miljökunskapen hos individer och organisationer. Och på Håll Sverige Rent så har vi en miljömärkning som vi kallar Miljömärkt Event, där det finns ett antal kriterier att uppfylla för att bli certifierade. Och det har MAT 2014 blivit. Och jag är därför här idag för att lämna över ett diplom till Anna Teine, kommunstyrelseledamot och miljöansvarig politiker i Växjö kommun, som bevis på och tack för det fina miljöarbetet bakom det här arrangemanget MAT 2014. Och jag tycker att vi ger Anna och alla andra arrangörer bakom en stor applåd för det fina miljöinsatsen. Tack! Ja, tack så hemskt mycket. Anna Tenje heter alltså jag. Miljöpolitiskt ansvarig politiker i Växjö kommun. Detta är en stor ära att få det här priset, och det är en väldigt viktig del i det miljöarbete som Växjö kommun bedriver relativt faktiskt framgångsrikt. Vi har ju till och med fått det fina epitetet Europas grönaste stad, som vi vårdar ömt och som vi hela tiden försöker att skjuta fram positionerna kring. Jag skulle faktiskt vilja passa på att tacka er för det fantastiska arbete ni gör. För oavsett vilka beslut vi fattar i kommunfullmäktigesalen, så handlar det ändå om ert arbete som frivilligorganisation. Det handlar om ert arbete här, medborgarna. För det är tillsammans som vi verkligen kan göra en skillnad. Och det gör vi genom att miljöcertifiera sådana här event, genom att sopsortera hemma efter det att man har lagat en fantastisk måltid av de produkter som ni har köpt här inne. Och det är genom att ständigt och jämt bli påmind om hur viktigt miljöarbetet är, och framförallt till våra unga. Jag vet att mina barn har varit i kontakt med er organisation, och skulle jag så mycket som slänga ett papper på marken, vilket jag naturligtvis inte skulle göra, men om jag skulle göra det, då hade mina barn varit på mig på direkten och sagt: så där får man inte göra, vi skräpar inte ner, vi vill hålla Sverige rent. Så ett stort tack till er, och ni där ute, njut av den här dagen, njut av allting som bjuds där inne, och hjälp till ni också att hålla Sverige rent. Tack!